Kino Lin said, så det är äntligen dags för en till hemlighetsvideo i Brookhaven. Och Kyokuni, vi börjar då med första hemligheten, och det är då i ett hus, och det är då hackerbasen för att vara lite mer specifik. Så då bläddrar vi ner till den, och den har vi här av hackerbasen. Då klickar vi in den, så ska vi ta och be oss ner hörni här. Vi ska klicka på knappen där när det går och sånt. Och jag har även hörni kopplat in min Shure Mix. Jag hoppas det liksom är bättre ljud nu. Och nu hörni, när vi är då i mainrummet här, och så ska vi då hoppa in i väggen här. Så här har vi egentligen första hemligheten. Då hoppar vi in här så. Då ska vi sen följa efter till vänster här. Så. Sen gå hit. Sen tror jag det är åt det här hållet. Och så ska vi sen klicka. Ja, precis här typ. Då klickar vi där. Och precis. Och då öppnas det upp en vägg här. Oj, okej. Vi måste vara lite snabbare. Klicka så. Och så går vi in här. Så. Nice. Och så stängs det där. Då är det egentligen nu bara för oss att följa efter vägen här. Hela vägen framåt och sen höger. Så och sen höger. Och här har vi då kassaskåpet, vilket är hemligheten. Sen finns ju såklart mer hemligheter här också, som jag liksom har visat i andra hemlighetsvideos som ni gärna kan titta in. Då har vi en cykel under, för att nu ska vi dra upp till berget här för nästa hemlighet. Jag tror att det är den här vägen vi kan ta. Eller kommer vi ens upp här? Jo, det gör vi. Nice, så. Precis, och här har vi då gången. Den är då här, liksom här. Då går vi in här, hörni, och man kan behöva sänka sin karaktär. Men jag vet inte om jag behöver göra det. Jo, jag behöver sänka min karaktär. Då går vi ut så, och så går vi sen hit. Så klickar vi på minustecknet här, till vi kommer till 0,5, så. Och nu borde vi vara nog små för att kunna ta oss in här. Då ska vi egentligen bara pressa oss ner här. Så, och så ramlar vi ner nu hit. Och då har vi då ett öppet område i berget här hörni, och sådant. Om man hoppar ner här så blir man då ofad, så det vill vi undvika. Om vi går hit så har vi, alltså det är liksom ingenting egentligen som finns, utan det är ett coolt område bara. Eller vänta, har vi någonting här? Har vi någonting här? Jag har inte kollat jättemycket. Nej, det har vi inte. Det är liksom som sagt ett coolt ställe, men nu hörni, nu kanske vi vill hoppa ner här så att vi spanar upp igen. Och där såg vi hela banan underifrån. Går vi till en ny plott nu, för nu så ska vi spana ett till hus för en annan hemlighet. Och då spanar vi den där, alltså egentligen vilket hus som helst nu som har fönster som man kan öppna upp. Och det här huset har då fönster och sånt. Ni alla vet ju hörni att, okej, vi kanske ska göra oss stor igen. Precis, då går vi in här i alla fall. Och ni alla vet ju liksom att om man låser en dörr här, då kan man inte ta sig ut om man inte använder sig av sovsäck-glitchet. Men det ska vi inte använda oss av. Vi ska ta oss ut på ett annat sätt. Och det är då fönster hörni, för att de kan man öppna upp och ta sig utifrån även fast att dörren är låst. Sen för nästa hemlighet hörni så ska vi spana in ett nytt hus, och då ska vi spana in... där har vi huset typ högst upp nästan. Då spanar vi in det här huset. Så där. Det här är ett riktigt fint hus alltså. Men då går vi i alla fall, just det, det är hit vi ska. Home sweet home. Vi går in här och sen in genom dörren här. Då kommer vi då till ett barnrum liksom. Med fiskar och sånt. Liksom barnstolar och sånt. Nu hörni så ska vi använda oss av sovsäck-glitchet. Då ska vi stoppa ut en sovsäck här. Jag ska se, inte så där. Kanske åt andra hållet, nu hörni så. Så hoppar vi sen in hit så. Och ser ni då hörni att vi hipsvips är alltså liksom hur långt under mappen som helst. Så hoppar vi sen så. För det skumma är, det är inte liksom att det är så här liksom långt ner. Utan det skumma hörni är att det är så långt ner liksom. Nej hörni, vänta, det är ju hur konstigt som helst. Så det är typ en portal här då. Alltså det är liksom inte ens ett rum här, utan ni ser ju här liksom, det är hur litet som helst. Men om vi går då tillbaka hit då, ja då är vi här alltså. Fall. Är det här någonting? Ja, jag tror inte det. Då för nästa hemlighet nu så ska vi då spana ett hus som man kan träna i. Och jag vet då att det går att träna i skurkbasen exempelvis. Så där då går vi in i alla fall genom dörren och så går vi till precis det här som man tränar. Så sätter vi oss här sen. Så tränar vi då med saken här. Och grejen med det här hörni är att om man hoppar upp då liksom då försvinner ju den. Då kan man liksom inte träna längre. De här försvinner ju inte däremot om man typ går ut sånt. Vi ser här liksom de är kvar och sånt även om vi går ut hit tror jag. Precis. Men hörni, vi vill ha ut den stora. Så hur gör man då? Jo, då tar man upp den liksom så här. Och så tar man sen bort huset. Så där. Och så har vi då fått upp den här liksom. Så då har vi ett helt unikt item i handen. En 500 kilos stång liksom. Så det är så man får ett unikt item att springa runt med. Där så klickar vi sen hit och så spanar vi då in den nya estaten. Jag ska visa vart kassaskåpet finns.
Det här är ju liksom den nya staten också, så många kanske vet om det här nu. Men då så ska vi egentligen bara lägga oss här typ i några sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 typ, det borde räcka. Och då öppnar sig då upp en sån här, för den är inte öppen hela tiden. Så den borde stängas vilken sekund som helst. Nu stängs den så. Men i alla fall, Loni, då har vi då kassaskåpet här. Jag kom på nu att vi har en till hemlighet här, Loni, som jag inte har visat er. Och det är, då behöver vi en sovsäck, men det har vi ju här. Så det enda vi då behöver göra egentligen är att stoppa sovsäcken så att den kommer... Okej. Så att den kommer in i väggen med... Perfekt, hörni. Nu kan vi simma då här under poolen. Riktigt coolt. Och sen hur vi tar oss tillbaka, det är då liksom att stoppa sovsäcken på samma ställe, fast sådär. Boom! Så nu, hörni, för sista hemligheten för dagens video, så ska vi ta och be oss till flygplanet. Och det finns då en hemlig rum, eller vrå skulle jag säga, mer säga, typ en hemlig vrå. Det är då här inne i restroom. Om vi då hoppar in, vi kommer in här, hoppar vi sen in genom väggen här, så kommer vi då till ett jättelitet rum. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att gilla videon, kommentera, prenumerera, allt sådär. Med det säger jag hejdå.